Nej, han är nervös. Lite. Räkna ner när vi kör. Hitta din inre kik. Jag förstår inte varför en sån liten sak kan få mig att bli nervös. Ja, men så fort kameran rullar, då måste man ju säga skådespela, eller hur? Ja, jo. Ja. Du säger, det viktigaste att komma ihåg när man gör YouTube, det är att ingen gillar dig för den du är. Du måste skådespela. Ja, jo. Ingen gillar mig ändå, tänkte jag säga. Är vi rullande, eller? Men, det här ska vara med i videon. I alla fall, vi är tillbaka på Lua Ink i Lund. Förmodligen Lunds bästa tatuerare, jag ska bara säga som det är. Och ni som såg förra videon, ni ser hur fantastisk Bass blev. Så, ja. Yeah. Kör klart han idag. Lägga lite färg. Han är ju väldigt röd just nu. Men... Ja, jag vet inte, kan man filma under bordet? Det ska man inte göra om den tjej på andra sidan, men på killar så är det okej. Okay. Han är lite röd idag. Han är lite röd idag. Ja. Han är arg. Till skillnad från igår när du frågade, är du nervös? Och jag bara vet, jag ville ju säga att jag är nervös för att du vet så. Men sanningen var att jag var inte dugg nervös. Det var liksom bara kul. Idag är jag nervös. Idag är du nervös, ja. Idag är jag nervös. Det kan ju kännas lite extra. Eftersom den är... Vi körde på den igår. Den är lite... Ja, jo, jag känner det faktiskt. Det känns lite grann som ett sår. Så det ska de göra också för att det är väl ett sår. Precis. Men däremot, det som jag är nervös för, det är att... Alltså, jag har ju fått ta med min OneBlade här. Så att vi ska väl klippa till mitt hår lite grann. Vi har fått till något nice där också. Få till någonting här, ja. Men det får kameramannen fixa, tänkte jag. Multitool. Paulina som kan göra allt. Jag vet inte exakt hur så här planen ser ut. Men vi tar väl en sak åt gången. Ja, vi kör klart den och sen sätter vi oss och fixar till runorna. Så det är bara kötta igång. Det är good shit. Jag är lite nervös faktiskt. Och jag ska raka däremellan också. Ja, du ska raka huvudet däremellan. Så ja. När ni är klara med Bass så fixar jag rakningen. Kan du fixa det. Då får du en liten break liksom. Ja, du fixar med det. Eller? Ja, nu tänkte vi bara köra alltså ganska enkel översättning. Ja. Ja, precis. Jag rätt alltså. Ganska enkel översättning. Ja, du kan väl fornordiska. Jag vet inte vad det kommer att säga. What he doesn't know won't hurt him. Nej, precis. Nej, exakt. Det kommer att stå något helt annat. Ja, så jävla bra. Ja, men fan, jag är taggad alltså. Jag är skittaggad. Bass blev ju klockren. Ja, och sen så är jag är ju taggad som fan för den här gaddningen. För att jag vet inte hur många år bak sen det var. Men jag kan säkert redan ha varit 18 eller någonting. Det innebär det var säkert 10 år sedan. När jag bara fick den här visionen. Vad ska jag göra när jag tappar allt hår på huvudet? Ja. För att om man kollar på alla män i min släkt. Alla tappar håret. Och alltså. Av någon anledning så verkar jag ha bättre hår. Alltså jag har superhår liksom för min så. Men det kommer ju åka. Förr eller senare så försvinner håret. Alltså jag har faktiskt hört att det håret du har när du är 30. Det håret kommer du alltid ha. Du har hört det? Jag har hört det, men jag vet inte om det stämmer. Nej. Mitt hår verkar faktiskt bli lite tunnare och tunnare för varje dag. Ja. Nej, jag vet inte. Det är, i alla fall, jag har alltid utgått ifrån att förr eller senare så åker det. Och då har alltid min vision varit att jag har tatueringar där håret hade varit. Liksom. Det har alltid varit en vision som jag har haft. Så det har liksom alltid funnits där. Det har alltid legat där i huvudet. Sen exakt vad har jag inte vetat. Nej. Men det har som alltid funnits där. Och sen så har det liksom... Idéer växer ju på honom alltså. Yeah, på honom. Och sen min polare Hampus igår, han skrattade åt mig. Han bara, när Benjamin väl får en idé, då brukar det gå rätt snabbt. Men det är inte bara impulsivt, utan jag har faktiskt haft det här länge. Som jag har velat göra. Jag vill nämna det för att jag vet om att min publik kanske kan få en uppfattning av att jag är lite impulsiv. Jag kanske är lite, men det är inte bara impulsivt. Ja, nej, precis. Sen, det ska man vara. Nej. Kom till Jimmy ifall du känner för att vara impulsiv. Han löser någonting. Ju mer impulsiv du är, ju bättre blir det. Ja, exakt. Löser någonting. Ja, men ska vi hoppa upp, ska vi hoppa upp och se vad vi kan göra. Kolla denna. You gotta embrace it. Ingenting för glutsen. Det får man på köpet när man kör annat. Det är bara du som kör dem på dina hip thrusters. Ja.
Yes, då får okay. Vi se. Jag vet inte vad du hade den igen. Där hade jag den. Där någonting. Den där, ja. Precis. Och det är för att mina kulor är så enorma. Så att de... It's very red. Red, red. Bara så röd. Men det blir så ibland eftersom bara står och ta lite grejer. det blir känsligt. Varför är Bass röd? Jag tror det kan det ha med det höga blodtrycket att göra. Kan det ha med trembosåsen att göra? Det är ingen som vet. Bass är lite röd. Han är ju på mörka sidan. Så. Precis. Spritar jag bara av lite här. Ja. Som sagt, jag hade ju på plasten hela dagen igår för att jag kom inte hem. Utan jag hamnade på soffan hos Hampus. Så jag tog mig hem nu i morse innan. Så jag bara duschat en gång. Det är det enda jag har gjort. Så äckligt. Så äckligt. Och så, jag känner det. Ett lager Bepanten. Jag hittade en så här gammal Bepantensalva som jag hade sedan förra gången. Jag tatuerade mig. Så jag var redo. Är det någon skillnad på de olika salvorna? Alltså behöver man ha Bepanten eller... Ja, jo. Alltså där är inte, jag vet inte riktigt innehållet så direkt. Alltså hur mycket de skiljer sig. Men alltså det viktigaste är ju att de är feta och oparfumerade. Ja, oparfumerade. Annars irriterade ju tatueringen ganska ordentligt. Feta och oparfumerade. Ja, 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 okej. Okay. Känner man några sådana? Jag hoppas jag har en lilla parfym. Ja, det gör jag med faktiskt. Fast lagom. Alltså min idé är att man ska inte känna parfymdoften förrän man kramar personen. Där någonstans. Ja, men precis. Mm. Och sen så får man ju associationer och sånt också. Mm. Nu har jag lyckats slava bort min, vad heter det, vaselin, som var öppnad. Va? Nej, jag har fler ju, men jag öppnar ju en igår. Skitsamma lite. Kan man slava bort? Ja, det är jättekonstigt. Det händer även en lösning. Yes. Nej, det gjorde ju det precis. Yeah. Obviously. Mamma frågade varför Bass var ond. Och det var lite, jag bara kände, jag orkar inte gå in på det, mamma. Han bara bytte sida. Varför är Bass ond? Varför har han rött i ögonen? Nej, men det bara blev så. Det bara blev så. Faktiskt en sån. He's the villain. Ja, visste ni att både nollor, skurkar och hjältar, alla kommer från trauma. Det är bara det att de hanterar det på olika sätt. Nollor, de har offermentalitet. Skurkar, de vill hämnas. De är sura, de vill att andra ska få uppleva samma smärta. Och hjältar vill inte att någon annan ska behöva uppleva den smärtan. Mm. Det kommer jag inte på själv. Det är någon smart som har sagt det förut. Det är någon smart som har sagt. Fast det där med nollor, den kanske jag la till själv. Lite twist. Ja, lite twist. Liten twist. En splätt av Benjo. Ja, varför håller det PK? Man kan väl bara se. Nej, förresten, ni som såg min cheat day. Det slutade på 1,5 kilo godis. 2 hamburgare. 5 cheeseburgare. 1 Big Mac. Och 3 glassar. Så det var liksom en lagom så här. Jag känner att jag mådde inte dåligt efteråt heller. Man kan ju äta så att man mår dåligt. Jag vet inte vart den gränsen går, men jag stannade innan det faktiskt. Jag kände mig väldigt mogen i att det blev inte värre. Du vet, så här, ät som en vuxen typ.
Det är första gången jag hörde ät med andakt. Ät som, vad sa du? Ät med andakt. Med andakt. Ja, med andakt. Är du så, jag vet inte ens vad det betyder. Vad betyder andakt? Jag vet inte heller vad det betyder. Va? Man har bara hört. Du bara använde ordet. Ja, ja. Du bara använde ordet. Har ni aldrig hört det? Jag har aldrig hört. Nej, jag har aldrig hört det. Det är så gammal. Alltså, jag, många yngre säger det. Liksom. Men jag tror att det är för att man ska äta lite mer försiktigt. Andakt, är det inte... Alltså det är väl att du ska äta försiktigare. Alltså du ska bara trycka i det massa. Ska hinna andas igen emellan. Ja. Är det med andakt? Huh. Är det lite såhär lagom? Ja, typ såhär behärska dig? Ja, precis. Ja. Ja. Men det tror jag är liksom att människan från första början har nog bara tryckt i sig maten när den har fått tag på mat. Så. Ja. Ja, alltså maten är ju nice att bara trycka i sig. Liksom konceptet. Mm-hmm. Are you ready now? Snart. Det gör lite ont faktiskt, den svider lite grann. Har du ont där? Nej. Exakt. Där, men... Gjorde det ont? Ja. Oh, jävlar. Det kunde göra lite mer ont idag, sa du. Ja, det är ju kommer rimligt. Kännas... Det kommer kännas lite mer, yes. Men det var inte så mycket kvar heller. Nej, precis. Lite skugga här bak i med det röda. Ja. Så ja, den är ju redan röd, så behöver vi inte röd. Men det där röda stannar ju inte kvar. Ja, nej. Blodet, tyvärr. Nej, när han... vad heter han? Rarish. Ja. När han tatuerade flammorna på min arm, min första, det som jag liksom laserbehandlat. Det var skitcoolt när det var rött, liksom. Ja. Direkt, men det stannade inte kvar. Och han berättade om hur så här, tatuerare försökt återskapa det, men att det typ inte går. Alltså det här röda från blodet, liksom. Ja. Det gjorde mycket mer ont idag faktiskt. Gör det? Ja, eller så är det bara lite känsligt. Jag vet inte. Nej, men... Men det är lugnt. Det är inte mycket kvar på denna. Hej och välkommen till Hike. Nej, hej på dig. Ja, här har vi lilla Bass. Han är väldigt röd här nu, runt omkring. Men det är för att jag har kört med väldigt tunn färg. Så att blodet tar över det här ljusgråa som kommer komma när vagnen har lagt sig. Så det här runt om, det är ingen röd färg utan det är rött för att det är blod liksom. Precis, så det kommer liksom bara bli en väldigt ljusgrå nyans som bara... fejdar ut liksom. Ja. Förutom då i bröstplåtarna här och där. Där har jag ju lagt rött. Ja, så han har liksom en röd rustning. Och rött i ögonen. Röda ögon, ja. Men det här i bakgrunden... Allt det... annat kommer att bli grått, liksom i gråskala. Allt ja. Det känns... Eller min erfarenhet är att det gråa här kommer lägga sig mycket mer än vad ansiktet kommer. Ja, absolut. Så han kommer poppa lite mer sen också. Precis, just den kommer bli så ljus liksom, och han kommer ha lite mörkare ton, så han kommer ligga på allting. Så jävla snyggt alltså. Mm-hmm. Så jävla snyggt. Alltså han ser savage ut. Alltså, han ser ut som att han vet vad han håller på med. Det var ingen slump det som hänt liksom. Det, nej, precis. Det är så jävla bra alltså. Evil bastard. Evil bastard. Yeah. Okej, okay, så nästa då. Nästa. Nu är frågan så här, vi ska ju sätta ihop runorna och så måste vi ta och barbera mitt huvud lite grann. Så det är tur att vi har Paulina som är ett multiverktyg som kan göra allt, bokstavligt talat. Så att det är väl bara get to work liksom. Eller get to work. Ligger det igen som asiat? Men bara se, Ingrid får tack. Det är, alltså... För den där har ju ganska väldigt bra tycker jag. Ja. Det är Riksantikvariat ämbetet, så jag antar ju att de vet vad de snackar om. Ja. Får du på den? Nej, vänta. Jag blir nära näsan. Nej, det är komplicerat shit. Den är igång nu. Testing. Jag är rätt säker på att den låter faktiskt. Det låter. Ja. Vad har vi här? Kolla, nu har vi satt ihop runorna med många om och men.
med ploppar mellan. Jag tycker det ser riktigt nice ut. Det där blir skitsnyggt. Ja. Du tycker inte att det är för långt. Benjo ska ha det här. Och så ska det gå över så här på pannan så, och ja, så på andra sidan. Ja, men jag tänkte så här som ögonbryn. För jag har alltid velat ha en tät unibrown. Det är liksom varit så här, bara varför gud fick jag inte en tät unibrown liksom. Det fixar vi idag. Så nej, att, men det där ser fan skitfett ut. Jag tyckte det är asnice, eller hur? Jag tror det blir skitfett. Mm. Sen så får vi ju, jag vet inte hur lätt saker är att mixa med. Mm. Men om vi kan kolla på typ höjd till längdration så kanske man kan sätta ut det. Och sen se, okej, men jag hade velat ha att den går längre och att den inte är lika hög eller tvärtom. Alltså om det är lätt att dra i liksom. Ja, gud ja. Ja, men då så. Ja, absolut. Det fixar vi. Det är inga problem. Ska vi fixa den perfekta linjen då för mitt huvud, håret? Ni kan fixa drakning. Så fixar jag med böjningen på den. Ja. Se om jag får till. Okej, jag sätter ihop denna till dig idag. Och sen så sätter vi oss och snaggar skallen. Ja. Okej. Dream team här. Vi tre är dream team. Jag får all lyx och ni löser alla mina problem. Yes, man. Dream team. All right. Redo. Nu kör vi. Så jag tror Paulina har förstått helt rätt i att det är allt hår uppe på här som ska bort. Och sen så denna. Och sen så jag ser ju den sidan. Kanten där liksom. Ja, exakt. Okej, okay, let's go. Let's go. Nytt verktyg för dig också. Ja, det är helt nytt. Jag vet inte hur det funkar, men det kommer jag lösa. Ja. Allt annat. Ja. Det är bara en positiv. Den där är lätt att använda, eller hur? Väldigt enkel. Jag har sagt det flera gånger förut i mina videos. Alltså, jag har köpt dyra rakapparater och jag har köpt billiga rakapparater. Mm-hmm. OneBladen kostar bara några hundralappar och det är den bästa. Och den är bäst för allting. Brukar du alltid bara ta allting på sidorna och... Och behålla resten på själva huvudet alltså. Ja, precis. Så jag tar alltid sidorna. Egentligen, jag vill ta sidorna typ en gång i veckan egentligen. Okay. Det är bara det att jag vill inte betala barberaren full pris. Åh, fan. Varje vecka. Så jag tar det så ofta som möjligt. Men det är väldigt sällan som det behövs ta upp på huvudet. Ja. Så om jag gör det typ en gång i månaden eller varannan månad. Så brukar det bli rätt så bra. Precis. Men sidorna är... Jag tycker sidorna ser bäst ut när de är noll. När det är ingenting liksom. Precis. Mm-hmm. Det behöver inte, du kan bara ploppa förbi här så fixar vi det. Ja, det låter som en jävligt bra deal faktiskt. Ploppa förbi här en dag i veckan, skaffa en ny gadd och... en ny gadd en gång i veckan och fixa håret. Let's go! Let's go! Sjukt nice. Sen han barberaren jag har, han är skitduktig. Mm-hmm. Men det han har gjort är att han har tagit... Var går du någonstans? Vad heter han? Fan heter de? Han heter Haidar, men jag kommer inte ihåg, det är där vid stadsbiblioteket i Lund. Det är Lund, ja. Ja, precis. Så typ mitt emellan stadsbiblioteket och Ica, vad heter det, Malmborgs, ja. Ja, så det är precis mitt emellan där. Så inne i centralen liksom. Ja, precis. Så det är liksom precis där. Och nej, han är skitduktig. Mm. Han brukar göra det att, han gillar ju att leka med det också, men han... Tar helt och hållet noll på ena sidan. Mm-hmm. Men på andra sidan så lämnar han typ någon millimeter. Mm. Och sen så tar han noll på själva linjen. Så att han har noll millimeter kvar på sidorna. Mm-hmm. Men just linjen så tar han, så gör han en linje med noll. Okay. Men han gör det bara på ena sidan. Mm. Och för honom, han sa så här, vilken sida ska du ha? Och jag bara, jag vet inte. Han bara, vänster. Mm. Och jag tror att det är en sån grej som killar har, att typ så här, ska man skaffa örhänge, det måste vara på, du vet, allting som hamnar på höger sida, det gör det gay, tydligen. Jag tror det... Jag vet inte riktigt varför det är så, varför är det så? Nej, ärligt talat, alltså jag menar, jag har örhängen på både vänster och höger, jag kan ha en rosa t-shirt, jag kan liksom ha alldeles för djupa V-kattade t-shirts här. Och ingen misstar mig någonsin för att vara homosexuell, för att det bara är utstrålningen. Ja, det är förstår klart. Du vad jag menar? Ja, det är klart. Så det är ju att... hur man bär upp sig själv liksom. Exakt. Alltså det där med gaydar, det är legit liksom. Mm-hmm. Att de har en gaydar. Så kanske inte jag är expert på den, men jag menar, vissa signaler kan man inte missa. Nej, det är klart. Min gaydar är dock sämst, så det nej, kan man inte riktigt fråga om sånt. Ja, du har Jimmy. Ja. Det är allt. Exakt. Det behövs inte mer. Nej. Visst var det lätt att använda? Det är mycket lätt att använda. Så nu ska jag bara gå lite Ja, så jag kan ju visa.
Ta och visa bilden igen. Nu är allting här är ju borta nu. Ja. Jag kan inte visa er just nu, men jag visar på den sidan sen. Ja, vi tar den sidan sen. Ja. Så kolla, här var det den var innan. Exakt. Och där vill jag ha och den. Och där vill du ha den. Jag ska visa de som tittar. Ska vi se ifall det syns tydligt. Så. Oj, fel håll. Syns det bättre nu? Ja, där nu. Perfekt. Jag tror det. Alltså det här med att hitta skärpa. Ja. Där vill jag ha linjen. Så där var den. Ja, du har sett. Ja. Du har fått uppfattning. I got it. Har den här redo ifall du vill ha. Yes. Jag gör och sen så får du kika. Och så säger du om du vill ha mer eller mindre. Går ju inte, men... Alltså det här med, jag har aldrig varit in, så... Jag är lite av en perfektionist, jag ska erkänna. Men om han gör en linje som inte är helt perfekt så gör det inte så mycket. Men nu känns det faktiskt rätt viktigt att ha en så perfekt linje som möjligt. Med tanke på att det faktiskt ska ha en gadd. Så vill man exakt. Det känns som att den här linjen är lite mer permanent än hårlinjen liksom. Så nu är pressen på mig, hörni. Nu är pressen på Paulina. Ja. Men du hanterar press bra och du gör mycket. Jag är fan imponerad över hur många olika saker du kan göra bra. Ja, men... Men jag fan, jag kan göra typ en eller två saker bra. Resten är jag helt inkompetent på. Jag gillar att lära mig många... Alltså nya saker. Och kunna lite och mycket. Alltså ja. Så. Och sen så, om jag gillar det, då specialiserar jag mig mer inom det bara. Men du och Jimmy är ju verkligen drömteamet alltså. Ja, verkligen. Ni komplementerar varandra skitbra. Det är sjukt häftigt att ha någon att dela, alltså att ha, att man har liknande mål. Ja. Vi har ju många olika mål, men även många likadana. Som inom branschen i tatuerandet så har vi ju exakt samma. Sen har ju han sina egna och jag har ju mina som är med futtande och sånt ju, men... Men det känns som att det finns verkligen en synergi mellan era intressen. Ja. Och det är så, ändå så pass mycket överlapp. Precis. Så, jag menar, ni båda två tatuerar ju. Men Jimmy är ju tatueraren, om man ska ja, säga så. Alltså, han är liksom, han är liksom knivspetsen på den fronten. Eller, verkligen. Så. Ja, det är ju han som har lärt upp med allt jag kan också. Så att det är för fan... Det är inte mer än legit. Var det som i Djungelboken med Farsan Baloo? Det gick ganska snabbt. Ja. Eller? Det går väl ganska snabbt. Det gick väldigt bra. Alltså, ja. Nej, han har lärt mig mycket. Ja. Jag tror det blir bra där. Jag ska se. Vi håller det så länge. Så ska vi kolla, vända på oss. Och kolla. Did you like it? Ta-da! Jag kan ju inte se. Men de andra. De andra. Syns det? Ja, det är nice. Vad tycker du? Eller vill du? Ja, men jag tycker det är bra. Jag tycker vi börjar. Vi börjar med det. Ja, för den sidan var ju övningssidan. För det är den sidan som är viktig. Jag kan inte ens se, så jag kan inte ens säga ifall det är... Alltså, men jag litar på dig 100% faktiskt. Du har konstnärskänslan liksom. Nice. Men precisioner är ju någonting som vi faktiskt jobbar mycket med här. Så det borde ju inte vara helt åt helvete, tänker jag. Ja, det är ju fördelaktigt som tatuerare. Att ha lite precision. Precis. Okej, så ni får ursäkta här. Det är en commercial break. Vi gör nämligen reklam för... För Lidl! Det är det som är jävligt nice för mig. Jag har ju ingen sponsor eller någonting. Så jag kan säga precis vad jag vill. Så jag kan säga totalt rosta skiten ifall jag vill. Eller någonting. Det kommer jag antagligen göra för mig mango. Eller mango. Men det, vad är det? Kongstrongs juiced... Vad står det? Juiced Colossus Mango Flavor Energy Drink. Colossus. Alltså det låter fett. Jag vet inte riktigt vad det betyder, men det låter fan fett. Wild power. Wild power. 10-4, 10-4. We have a Kong here. Copy that. Yeah. Okej. Okay. Och man smakar tillsammans. Ja, men jag håller upp det för att jag är lätt att hälla. Jag är fett noga med det där. Jag kan skälla ut mina... Ja, men jag uppfostrades fett strikt med det där med att alla sitter med maten redo innan man tar första tuggan. Ja. Alltså att man börjar inte äta medan andra håller på att ta, utan man... Ready, set, go. Så. Ready. Okej. Okay. Cheers! Cheers. Fy fan, det luktar skit. Det smakar riktigt illa. Nej. Jo, det är mango. Fy fan. Den var skitgod. Jag tyckte den var bra. Eller? Jag tyckte den var god. Nej, jag tyckte den var god, genuint. Men den var väldigt... Den var skitgod.
I början så var den frisk, öppen mangosmak. Och sen så blev den surare i eftersmaken, tyckte tänk jag. Tänk väldigt tropisk. Tänk när ni är utomlands. Måla upp ert huvud, ni är utomlands. Ni har beställt. Ni har beställt in. Ni har beställt in typ en sån här mango drink grej. Så smakar den, fast med lite kolsyra. Ja. Minus alkoholen då. Ja. Men Jimmy gillar inte mango, så det är inte en fair bedömning från honom. Den var jättegod faktiskt. Nej. Jag tyckte den var skitgod faktiskt. Den var mycket. Jag tycker den var skitgod. Yay! Jag häller upp en till mig. Tar du hela den? Tar du hela? Jag har en annan också. Så jag kommer hit och jag blir, du vet när man blir så bjuden, för att ni har bjudit mig hela tiden och hjälpt mig så mycket hela tiden, så man blir så bjuden som man skäms. Nej. Förstår ni vad jag menar? Va? Nej. Inte när du ger tillbaka som du gör, så det är, detta är bra. Det är nice, det är samarbete. Mm, det är samarbete. All right, så nu, jag ska bara vara helt ärlig och säga som det är. Jag är nervös för denna, men jag har en jävligt bra känsla. Det kommer bli bra. Och du sa att den här var liksom då ångestdämpande. Så vi tar den. vi sveper den här innan vi kör. Det gör vi. Sen så ritar vi upp skiten på huvudet och så ser vi hur det landar. Yes. Absolut. Fan, vad kul och detta. Ni kommer få hänga med också. Jag filmar hela tiden. Så ni kommer se vad den sätter sig. Paulina. Ready for action. Det blir bra. Ja. Jimmy, du får skaffa one-bladen. Alltså den är nice. Men jag gillar inte riktigt Jimmy när han... jag gillar inte riktigt Jimmy. Jag gillar att den, när han rakar för mycket på... Jag gillar att han har lite hår. Lite mer hår. Han får väldigt runt och stort huvud annars. Aha, okej. Okay, ja. Big brain. Men det blir ju runt när du tar bort allting. Så. Ja, alltså frisyrer kan verkligen så här ändra en ansiktsform. Ja. Alltså, ja. Jag gillar när han har... Det ser som han har nu är nice. Alltså när han har lite men mer på huvudet. Björn tar väl lite mer fjärskar. Ja, Björn är skitigt. Jag ska fan prata med honom så vi kan vara med i hans podd också. Ja, han kanske borde... Han klippade ordentligt också. Borde ge honom mitt skägg liksom att jobba med. Ja, så här, min, faktiskt. Jag har ju problemet att jag har en liten lucka här. Ja. Där det inte är lika tätt. Och det är ljust skägg. Men om den får typ 3 gånger så mycket tid som det andra, då tätar det till sig och det blir bra. Men problemet är att min nuvarande barberare, han bara ser, okej, där är det inte tätt nog. Och sen så lägger han skägglinjen lägre. Aha, och då får jag säga Lincoln-skägget liksom. Ja, men alltså jag vill ge den tid så kommer den växa ut och bli tät. Precis. Med en bättre skägglinje. Men han varje gång så bara sänker han skägglinjen lite grann. Så är jag lite rädd för att gå till honom nu. För jag försöker så här, jobba tillbaka den biten så tar 3 gånger så lång tid att växa ut på skägget. Men gå till, vad sa ni han hette? Björne. Har du något att göra nu på söndag? Vad sa du? Ja, just det, har du något att göra då? Nej, nu på söndag är ledig. Vi ska titta hos honom och tatuera i Malmö. Vi ska ha sån lite välgörenhet för... Fan vad fett. Alltså välgörande ända. Bara komma förbi. Kom förbi, nej. Ja, men lätt. Det hade varit jätteroligt. Fan vad kul. Det är lilla torget. Det är skitbra. Det är skitbra. Du får jättegärna hänga med oss dit också när vi alltså kör. Ja, men det gör jag så gärna. Ja, ni ska ta bilen eller? Ja. Ja, men fan, jag får bereda matlådor och haka på. Ja. Såklart. Fan vad kul. Fan vad kul. Sitta där och chilla. Ja, det är tyvärr. Det är väl som vi kommer komma många. Nej, vi kommer ju bara hänga. Ja. Ja, du dricker ju inte, men annars hade han ju säkert bjudit på den här filippinska whisky. Ja. Men alltså det är någonting, alltså att om man kan embracea stämningen när andra dricker så blir man nästan lite placebofull också. Ja. Det funkar faktiskt rätt så bra. Jag har alltid varit en i gänget som ska titta där, Mikter, och ja. ta hand om alla andra. Jag tror att många kan relatera till den sitsen, hur mycket det suger yeah. när alla andra blir packade och man ska ta hand om dem. Precis. Vi måste ha upp lite mer här. Ja, nej, men det hade varit avspräckt. Men då kan ni ju prata med honom själv. Ja. Träffa mannen in the flesh. Träffa barberaren in the flesh. Men han är duktig, alltså han är jätteduktig. Vad tror ni? Jag vet inte om jag ska ha mer vinkel. Ja, vad tycker du Jimmy när du tittar nu då? Oj, förlåt. du står där med runorna och försöker. Men kom över på andra sidan kameran så folk kan se hur du faktiskt tänker. För att, ja exakt.
Ja, för att alltså jag tänker, jag är bara böjt till. Testa denna. Kolla, du, det var fan den. Den är ju perfekt, passar ju perfekt ju. Kolla här, kolla. Kom närmare här. Kolla. Det är ju grymt ju. Alltså, det där är amazing. Alltså jag tycker alltså längden och allting på den är sjukt nice. Ska vi se vad du tycker om storleksmässigt och sånt. Ja, så alltså kan man sätta den på huvudet och sen sudda ut den. Absolut. Och sen så här, men jag just, måste fixa för att så som jag ser den nu så tänker jag att den är lite stor. Ja. Men samtidigt så snackade vi förra gången igår om att man tenderar att göra tatueringarna lite för små. Precis. Så jag tror att egentligen så är det säkert rätt. Det bara just alltså, nu när känns du, hade du sett den och, så hade du förstått. Nej, när man väl har satt den, de kommer uppfattas som lite mindre. Ja. Men först vill jag att du kollar på ditt fäste så att jag har gjort min linje. Men kan ni kan ni typ filma med mobil? Ja, nu har du verkligen nice. Men kan ni filma med min mobiltelefon? Absolut. Så jag kan se. Först vill jag att du ser den och sen sätter jag den så du ser den också. Ja. Nu kommer jag vara lite i vägen för er, sorry. Vänta, kan vi dela så här? Okej. Ja. Okej. Ja, jag tränar. Ja, jag tävlar. Det gör jag inte, men ibland. Ser man större ut i kameran? Om du kommer närmare kameran så ser det större ut. Okej, Benjo, så där är det på den sidan. Nu pratar jag med dig i kameran där du sitter här. Ja, och det är så mycket som händer just nu samtidigt. I'm so confused. I'm so confused. Ja, och sätter vi den här? Alltså, jag lovar, det är så här, med er så känner jag mig fett trygg. Men det är en sån personlighetsproblem som jag har. Att jag litar på människor. Så nu tänkte jag så här, ska jag kolla på texten, bara kolla över så att den stämmer. Så tänkte jag bara, jag litar på Jimmy. Alltså, mannen. Den sitter riktigt bra runt och kolla om när vi tar bort den. Boom. All right. Ja, men då placerar vi den på huvudet så syns vi snart. Shit is getting real. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, bom, bom, bom. Go bonanza. Bom, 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 bom. Jag hörde inte ens låt, jag var på något helt annat. Ja, det var nice. Jammar. Varför är du så lång för? Alltså jag... Sa du det till mig? Ja, det är nog det snällaste någon någonsin har sagt till mig. Vad tack! Det är nog det snällaste någon någonsin har sagt. Oj. Jag hatar när folk frågar hur lång jag är. För jag ser nämligen lite längre ut än vad jag faktiskt är. Rent så här på siffran liksom. Hur känns det, Benjo? Är du jättenervös? Jag är lagom nervös. Jag är hälsosamt nervös. Bra. Jag skulle säga att inför en sån här tatuering ska man nog vara lite nervös. Mm-hmm. Alltså det är hälsosamt, tror jag. Så jag tror att jag är hälsosamt nervös. Men jag tror inte det är värre än så. Bra. Det kommer gå skitbra. Ja. Och du kommer se ut som en riktig viking. Sen kan du skaffa lite längre bara här så gör du en fläta. Så. Det hade varit skitfett. Jag var faktiskt inne på att skaffa de här flätorna som går på huvudet. Ja. Braids, att göra det med bara håret här uppe. Yeah. Ändå coolt. Så jag sparade hår faktiskt för att göra det. Mm-hmm. Och sen precis när jag skulle göra det så bara fick jag upp en bild i huvudet av hur det skulle se ut och jag ångrade mig, sen tog jag bort det. Yeah. Så jag sparade hår, hade längre fult hår än helt onödan och sen ångrade jag mig. Men kanske, jag vet inte bara varför hur långt... Varför ångrade du det då? Jag fick bara upp en bild i huvudet som jag inte gillade. Men med denna tatueringen så tror jag att det kan bli, alltså, då tror jag att det kan bli skitfett. Okay. Jag vet inte hur långt hår jag måste ha för att man ska kunna göra de flätorna. Ganska så, långt antar jag. Ja, jag behöver nog ha kanske mot en decimeter. Mm-hmm. Jag har aldrig suttit så här stilla i hela mitt liv förut. Nice. Jag gillar passformen är grym, men vi behöver sätta om den lite. Ja. Hur behöver du sätta om den? Ja, just för att den smetar lite. Ja, den smetar det. Okay. Men du kan se hur den ser ut. Hur är den i längd? Alltså hur långt?
in på Pannangården. Nej, men alltså vart... Den börjar där. Det känns som att det du tog kändes som att det där håret började. Ja, det kändes det rätt. Absolut. Det kändes rätt. Mm-hmm. Ja. Men vi sätter om den lite. Mm. Vi sätter om den lite. Så den smetar. Det var för mycket stencil. Yeah. Jag hade använt Proton. Har du inte? Proton. Nej, just det. Mm, mm. Det är jävligt. Så lite do this again. Bra jobbat. Det är så här, om man kastar någon mot soptunnan och man missar dem kommer utanför. In public. Vänder man om och plockar upp och lägger ner det i soptunnan eller går man bara vidare? Jag brukar plocka upp det om det är... Nej, jag vet inte. Hade jag plockat upp det? Aldrig. Nej, det kanske jag inte hade gjort. Nej, men det gör jag nog inte. Här gör jag. Här gör jag. Här i studion gör jag. Men jag är nog slavig. Nej, jag är nog slavig utomlands. Ja, men det är också det är en sån, jag vet inte. Det måste jag nog vara. Det är en sån sak. Det kan också skilja sig beroende på vad det är. Kastar man en liten bit papper. Så det är inte samma sak som om man kastar ett... Då hade jag nog inte stannat. Nej, men det är typ så här, om man har typ en hel donken på sig. Om man typ missar, då plockar man ändå upp liksom... Ja, men det hade jag gjort, Jimmy. Ja. Det hoppas jag att jag hade gjort. Om man tappar någonting som man äter på marken så finns det väl 3-sekundersregeln, 5-sekundersregeln. Ja. Men jag har kommit fram till att det gäller inte glass. Om man tappar med glass, det är 0-sekundersregeln när det kommer till glass faktiskt. Det är så här, man måste kunna adapta liksom... Jag har lärt mig Darwin. Oh my goodness. Jag glassade jag kanske inte velat. Mjukglassen rakt upp och ner. Exakt. Mm. Vadå? Vad ska man med strössel till? Grus är lika bra. Ja, men precis. Jag menar, vadå? Är det man eller mus liksom? Mm-hmm. Verkligen. Har ni sett hur det regnar ute idag? Ja. Fy fan. Det tror vi är här inne. Herregud. Men det är lite nice. Allting är bättre ändå. I Loa Ink Studio. Ja, det är... Ja. Yeah. Men det är lite mysigt ändå att det regnar. Men det är fortfarande... Det är bättre lite härinne. Sol hade ju varit nice. Men det är sån skräckfilm. Gillar du skräckfilmer? Skräckfilmer? Mm. Alltså... Jag har inte kollat tillräckligt mycket för att se om jag gillar det eller inte. Men det finns ju skräckfilmer, det finns ju typ... skräckfilmer i form av att det sprutar blod och det motorsåg och sånt skit. Ja, sen finns sådana mer psykologiska skräckfilmer. Jag gillar psykologiska. Ja, jag såg någon sån psykologisk skräckfilm som fuckade mig i flera veckor. Vilken? När jag var lite, jag kommer inte ens ihåg vad den hette. Det handlar om att de skulle adoptera en dotter. Och hon var så här, man fattade att någonting var fel liksom, med den flickan. Mm. Liksom. Mm. Man vet ju om att någonting är fel. Yes. Och sen visade sig längre och längre i filmen att hon egentligen var en vuxen kvinna men som hade så här, som inte... av någon biologisk sjukdom gjorde så att hon inte hade åldrats utseendemässigt men att hon var typ så 30 år i huvudet men var liksom en liten flicka och att hennes förra familj hon hade bränt ner deras hus med jag måste ha sett den. Med föräldrar och sånt. Jag kan inte komma ihåg vilken. Detta såg jag ute i skogen på ett litet loft med med min bror och hans vän och sen skulle vi ut och pissa i skogen mitt på natten. Och jag lovar, vart fan jag än vänder mig så är den där flickans ansikte. Nej, men det var, hur gammal var du? Det var det jag tänker också, hur gammal var jag? Men jag minns inte hur gammal jag var. Ja. Jag var ju med det då länge sedan. Ja, men absolut. Men jag kan säga så här, jag hade inte sett någon annan skräckfilm innan dess. Nej. Så för mig så var det läskigt. Alltså, men det var... första skräckisen är nog lite så här jobbig. Min första skräckfilm, det var The Ring. The Ring? Ja, och den tyckte jag var jätteläskig. Och jag hade mardrömmar om den i flera nätter efteråt. Och jag har väldigt lätt för mardrömmar så det var inte någonting konstigt. Men jag älskar skräckfilmer idag. Ja, okay. Jag tittar på Då får du det ruset av det eller? Ja. Alltså nu idag är det inga problem alls. Av skräckfilmer får jag ju inte inga mardrömmar idag såklart. Nej. Alltså nu är man ju äldre också. Men det är ju fortfarande... Jag har inga problem med det idag. Jag hade mycket mardrömmar när jag var liten. Nu är jag typ inga. Alltså jag får i princip när man var yngre, jag vet inte, men det är kanske fantasin som bara var alldeles för... Ja. Och det sjuka är att jag känner mig själv så bra nu. Mm. Så att ifall en dröm börjar bli en mardröm, då klurar jag ut att detta är en dröm. Mm. Alltså medan det är på väg att bli en mardröm, eller om det blir en mardröm, så förstår jag under drömmen att det här är just min psykologi som spelar ett spratt på mig. Jag börjar bara koppla direkt. Bara, nej, det här är lite alltså, häftigt. Jag fattar det medan jag drömmer att, alltså, det gör inte jag. Att det här är min typ av mardröm. Och så... Det är sjukt faktiskt, för det gör absolut inte jag. Är jag i en mardröm, I'm stuck. Det alltså, jag måste vakna för att jag kommer Jag bara tänker så här,
vänta nu, det här är ett så här typiskt exempel på någonting som jag, som är mardröm för mig. Mm. Och så bara förstår jag bara, ah, det är en dröm. Ja, okej. Okay. Men det kanske inte är helt normalt. Kan du det? Nej. Nej, jag kan inte heller det. Nej. Alltså jag har haft drömmar då det har varit nära, så just att man tänker, är detta en dröm? Mm. Men så händer något läskigt och så börjar man springa i rum. Nu är han nervös. Är man mer grann? Lite. Lite. Ja. Nu kör vi. Om ni inte sett Benjo gråta innan, kommer ni få göra det. Gör det ont på huvudet? Förresten? Alltså de flesta jag har tatuerat på huvudet säger att det är inte så farligt. Det är mer vibrationerna. Som det känns ju lite extra in i typ skallen. Okej. Ja. Så det är typ så här. Lite små så här, att det kan eka i huvudet. Precis. För jag har inte så mycket bakom själva skelettet. Så det kan liksom bli lite eko. Det blir eko där inne. Ja, jag hade ljugit ifall jag sa att jag inte var nervös nu faktiskt. Det kommer gå jättebra. Det kommer gå. Vad är det? Det kommer gå så bra så. Och det är bara andas. Och skulle det vara någonting som du känner att du måste pausa, så säg till bara. Ja. Så tar vi en breather. Jag minns att du känner någonting om det skulle vara. För ibland har man varit jättenervös och jag kör igång och du slappnar av. För det var inte så farligt. Mm. Då är det lätt att kroppen verkligen slappnar av. Det är oftast då man svimmar. Ja. Alltså, men vadå, gör någonting för att svimma? Eller är det bara fortsätta? Nej, men... Det beror på lite som man svimmar. Men jag skakar så in i helvete. Ja, okay. Du kommer inte svimma, Benny. Det kommer gå bra. Det kommer gå bra som helst. Det kommer gå bra. Tryck av den lite här. Det är som en torketis. Jag tänker så här, bara så här, sista sekunden grej. Som jag tänker... vilken färg använder du? Det är inte typ någon konstig färg. Det är liksom absolut typ svart. Nej. Cover all bases. Det är inte någon jävla... Jag tänkte konstig färg. Menar du? Ja, men typ så här. Men hade inte det varit coolt typ blått? Eller neongrön? Vi gör aldrig sådana wacky saker om vi inte har meddelat er först. Absolut inte. Det ska sitta där för alltid. Så det är... Det är vanligt svart. Yes. Absolut. Yes. Om du inte önskar något annat såklart. Nej, vi kör svart. Svart. Du vill väl ha rosa? Ja, men det erkänner jag ju inte på kameran. Skulle jag aldrig erkänna. Okej, okay, cut. Då kör vi. Det kommer gå bra. Jag börjar väldigt försiktigt. Jag kommer börja med en av de punkterna som är i mitten så du verkligen inte får känna. Så får du bara känna vad du känns liksom. Så skulle du inte väla med så har du i alla fall en punkt. Då kör vi. Hur kändes det? Typ ingenting. Det var som att det kliade lite grann. Yeah. Alltså det var... Bass gjorde mer ont idag. Mm-hmm. Men det är ju inte konstigt för det var ju ett öppet sår. Liksom. Mm-hmm. Det där gjorde inte ont alls. Mm-hmm. Du kommer att klara dig skit på. Ja, de flesta som har gjort huvudet som vi har tatuerat innan har ju sagt att det är mest det jobbigaste är nästan bara alltså vibrationerna från maskinen. Mm. Och att smärtan i sig inte är så här... Sen är alla olika, så det är inte så. Men... Nej, jag ska säga som det är. Det var en lättnad när jag kände hur det kändes. Bra. För det gjorde verkligen inte ont. Mm. Då lämnar vi det här så länge så återkommer vi sen. Vi återkommer sen. Okay. Så ser vi om han har överlevt det. Detta kan svida lite grann. Yes. Alltså jag kan säga att själva gadden, tatueringen, det gjorde inte ont alls. Det var som att det kliade lite grann, så det var verkligen lugnt. Detta svider lite grann, faktiskt. Men det är typ så mycket som bass sved innan också när du torkade av bass. Ja. Så det är inte så farligt. Och detta är ju bara för att ta bort själva stencilen under. Det är så att vi ser att vi har fått med allt. Jimmy inte missar någonting när han gaddat. Titta.
Det ser mycket bra ut. Ja, du kommer få duscha lite sen. Jag får ju lite färg i håret. Ja. Är du svarthårig? Ja. Jag är svarthårig. Eller lila hårig. Ja. Asnice. Right. Har vi vikingen? Ska du gå över när du behöver eller? Det är finliret. Mm-hmm. Det lilla extra som lilla man inte vill missa. Som det är kul för det är så lätt att skaffa en tatuering och tatueringen säger okej, det är 90% klar nu men vi behöver bara lite till finslip nästa gång. Sen nästa gång så blir det aldrig utan man går på nästa tatuering direkt. Men jag tror att man ska ta allt finslip faktiskt. Jag tror att man ska ta allt finslip man kan få. Mm-hmm. Som till exempel med bass nu. Mm-hmm. Tog bass innan. Lite det här i början, det sitter nice som fan, det är bara lite på sitt här nere. Okej. Okay. Alltså, det ska bli så jävla kul att se detta. Men det känns lite så här, det är min tatuering och alla får se den före mig. Yep. Vi ses när den är klar. Ja, om typ så här 30 sekunder. Nej, men... Ja, typ. Ja. Peace. Peace. Det går snabbt. Alltså, jag är så redo nu att titta på hur detta ser ut. Mm-hmm. Nu är det är dags, alltså. Det är dags. Jag är lite nervös. Fan, jag ser ingenting. Allting är helt... Är det blurry? Jag ser inte ett skit, alltså. jag ser inte ett skit. Okej, okay, det är en blandning av att jag är snurrig och har legat ner. Och ljuset. Men kolla här denna då. Det kommer du se ändå. Jag tänker ju att den sitter ju på sidan. Det kan ju vara det som är svårt. Det är nog det som är svårt. Ja. Och så glänser mitt huvud också på att se tatueringen. Och så bara ser jag inte ett skit. Vi ska fixa det. Vi ska fixa det. Vi tar fram den lilla spegeln här. Okej. Are you ready now? Det är fel sida, vänta. Jag är confused. Okej, du kommer behöva titta. Jag tror att om man ställer en spegel... Jag står här och bara snurrar runt. Hur ska jag ha spegeln? Vänta. Jag kan verkligen se det riktigt. Nu ser jag. Oh shit. Ser du nu? Oh shit. Fan vad fett. Jäklar. Den flyter med så jävla bra alltså. Ser du den där? Shit, ja, nu jäklar ser jag den. Mm-hmm. Vi tar och gör exakt samma uppställning fast vi flyttar den. Oh, nu ser jag den. Jäklar. Jesus. Wow, vad fet alltså. Den är verkligen on point. Den är on point alltså. Shit. Så snyggt kamouflerad också. Alltså i att den bara flyter med. Den stör liksom inte flowet. Utan den är verkligen... Mm-hmm. Mm-hmm. Fan vad nice. Alltså den följer verkligen perfekt alltså. Den är on point alltså. Den är on point. Det enda som är kvar nu, det enda stora steget, det är att mamma ska se den. Ja, just det. Just det. Jag säger ingenting. Bara se hur lång tid det tar innan hon faktiskt uppfattar. Ja, hur lång tid det tar innan mamma upptäcker det. Jag kommer inte gå fram och säga hej mamma. Jag kommer bara säga när upptäcker det. Jag undrar så här, om det hade varit lite skönt ifall hon upptäckte den i små steg. Och det inte var en sån plötslig. Men jag tror att det kommer bli en plötslig. Alltså den var skitfet. Jag gillar den. Tack som fan Jimmy alltså. Tack som fan alltså. Ni alla vet vart man ska ta vägen ifall man bor i Skåne. Så skulle jag säga att vart man än bor i Skåne så är det lätt värt en timmes körning att komma hit och gadda sig. För att det, ska man säga, ni har det där ögat. För alltså, både att ni är jävligt duktiga konstnärer, men ni har också ögat för vad det där, kommer det kännas rätt, kommer det se rätt ut, kommer det sitta rätt. Det är konstnärliga ögat. Mm. Det proportionerliga är jätteviktigt när man ska gadda sig. Verkligen, 100%. Det är absolut. 100%, skitfett alltså. Nice. Fan vad kul alltså. Ja, alltså det ser nice ut. Det ser riktigt coolt ut. Ja. Det ger en vibe. Det ger en riktig vibe. Hur får man kontakt med på det smartaste sättet om man vill ha en gadd? Carolina. Carolina. Jag har knappt koll på det. Men det är Instagram eller? Instagram, ja.
Love Attraction Inc. är det väl? Ja, det är lättast om ni hör av er på Love Attraction Inc. Ja. På Instagram. Ja, på Instagram. Ja. Eller om ni skriver mail. Ja, mail också. Funkar jättebra. Och då är det loainkbookings@gmail.com. Det jag tänker är att jag lägger er Instagram som den översta länken i beskrivningen till den här videon. Mm. Så det, om du bara klickar ner i beskrivningen, den översta länken, kommer ni rakt till den här sidan. Till er sida, och där kan ni också se andra tatueringar som har gjort, så ni kan se lite olika stilar. Precis. Och så vidare. Precis. Det är ju Black and Grey som är expertområdet. Ja, för sett... min del är det det. Paulina kör mycket färg. Jag gör färg. Ja. Så det är, ni kan allt, basically. Mm. Yeah. Ni kan ju se alltså, Buzz Lightyear-tatueringen är så jäkla klockren. Vi får ta med den här sen. Den måste lägga sig lite, men annars så... Den måste lägga sig, för att det här det är ju coolt så. Men det är där, Buzz Lightyear tar ju fram mer där av din riktiga kompetens. Precis. Liksom. Så ska den bara lägga sig ner så den blir lite tydligare. Yeah. Och vår portfolio är på Instagram. Mm-hmm. Ja. Så att det är där man hittar det. Det är bara att gå in och checka. Mm. Och så får ni såklart gärna gilla videon, prenumerera på kanalen och allt andra som jag vet om att jag blir jätteglad när du gör. Och så syns vi nästa. Yay!